34-29, eller 32-47. Står här. Joe är lite osäker på vilken skillnaden är mellan att lösa en ekvation och att förenkla ett uttryck. Han löser ekvationen som ni ser där. Och han förenklar uttrycket. Jag brukar göra det själv och sen jämför jag. Hur gjorde jag och hur gjorde han? Så om vi kan lösa ekvationen då. Så har vi 4x. Där är 4 är lika med 100. Sen så drar vi båda led med 4. Så har vi 4x. Det här är 0. Är lika med 96. Dividerar vi båda led med 4. Så har vi x är lika med 2. Sen 16, 24. Han fick ju 24. Och vi fick också 24. Vad gör det? Han. Okej. Det är okej där. Vi har 4x plus 4. Är lika med 100 där. Och sen dividerar han allt med 4. Det är också okej. Och sen x plus 1 är lika med 25. X är lika med 24. Det är exakt samma som det annat sätt att göra. Men vi fick exakt samma. Då är det rätt. Men om vi förenklar 3x. Här där är 4. Här där är x. Vi har bara 4x. Här där är 4. Inget mer. Vad gjorde han? Och då dividerade han med 4. Det är fel. Varför dividerar man inte med 4? Därför om jag ska dividera det med 4. Så har jag x plus 1 då. Men var är 4 nu? Den är borta. Det kan jag inte. Det skulle inte försvinna någonting. Det kan du bara addera eller subtrahera. Du kan inte dividera. Du kan bara, vad heter det nu då? Samla in dem som är lika genom att addera eller subtrahera när det gäller uttryck. Så det är därför det blev fel här. Han samlade in, sen dividerade med 4, men vi har ingen. Vi behöver inte dividera med 4. Det är den som är felet.